Linda Haglund var en av Sveriges mest framgångsrika friidrottare och hon var också en av de berömda 56-orna. Nu sörjs hon av idrottsikoner som Björn Borg, Ingmar Stenmark, Frank Andersson och Thomas Wassberg som samtliga reagerade med bestörtning när de nåddes av beskedet om Lindas bortgång. Till Sportexpressen säger Ingmar Stenmark att han inte kände Linda så väl men att de har träffats på olika tillställningar och att hon inte var blyg utan platsade bra i gänget med 56-orna. Stenmark fortsätter med att berömma Linda Haglund. Hon var en fantastiskt bra sprinter. Det är väldigt tråkigt, det kom från ingenstans. Jag beklagar och lider med familjen, säger han till Sportexpressen. Tennislegendaren Björn Borg är inne på samma spår som Stenmark. I en kommentar säger han att vi har mist en underbar människa. Mina tankar går till nära och kära. Och för förre brottaren Frank Andersson kom dödsbeskedet som en chock. Ja, det kom lite... Det blir lite för chock, ja, för jag har sett honom som en glad, pigg tjej. Jag träffade honom på idrottsskalan för 2 år sedan. Sista gången, jag var där förra året. Så att, och då kom jag fram och hälsade och jag fick en kram. Så att, jag hade ingen aning. Det såg ju ner som en blixt i första himmel. Ja, det är hemskt. Så man blir lite orolig. Nu har jag varit inne och haft mina kontroller på grund av mitt hjärta. Så att jag har väl inget sånt dolt och sånt. Men det är bara att tänka på att man ska nog gå på regelbundna kontroller. Så det är liksom, det är fruktansvärt tråkigt att åka in för ryggverk och sen inte komma därifrån. Och även Thomas Wassberg berördes av beskedet. Till Sportexpressen berättar han att han inte visste att Linda Haglund var sjuk, men att det är väldigt tråkigt att höra att hon har gått bort.